Kolla på! Bra, Fille! Andy! Spänna! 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 Slutligen blev det allsvensk debut hemma mot Falkenberg. Nej, känslorna i kroppen efteråt? Nej, otroligt kul. Först att vi fick vinna 4-0. Det var några tunga förluster här, men det är otroligt skönt att vinna. Så nu får jag allsvensk debut. Det var stort, verkligen. Något man har drömt om väldigt länge. Så det var väldigt, väldigt skönt. Hur ser du på din egna säsong? Du skrev Alas kontrakt inför säsongen. Och, ja, nu blev det debut efter ett halvår som... Vad ska man säga? Du har varit i klubben länge. Ja. Nej, det rullar på bra tycker jag. Det har varit väldigt nyttigt för mig. Lärt mig mycket. Först att komma in i, liksom, även fast jag var med mycket förra året, så är det klart man måste upp några nivåer till och vara med liksom, kontinuerligt i tempot och allt så. Men det funkar bra under våren. Tycker jag att det har varit bra utkört matcher de jag fått. Så det har varit väldigt lärorikt måste jag säga. Mm. Målsättningen framöver då? Hur nära är det att ta en startplats tror du? Vi får se. Nu har man först känt på det lite grann. Men det är bara att jobba på. Det är de 11 bästa som ska starta och det är 7 stycken på bänken. Det gäller bara att försöka jobba på. Göra så bra på träningarna. Får man se. Man vet aldrig. Chanserna kommer dyka upp. Det är säkert. Mm. Nära vän med Arvid såklart. Spelat mycket ihop sådär. Mm. Är det speciellt när bägge nu är inne i hetluften? Ja, så är det såklart. Han är fantastiskt duktig och lär mig fantastiskt mycket av honom. Han är lätt att göra med, liksom, duktig på att instruera och liksom, ge tips, lite små tips hela tiden. Liksom. Det gör det, underlättar det väldigt mycket. Så han gör ett grymt jobb, måste jag säga. It's a good club, hard working club and been really good training, really enjoyed it and good facilities and the city is very nice. So yeah, I've enjoyed my stay so far. For those who don't know you, can you tell us a little about your as a player, firstly? Well, as a player, the way I play is I'm a midfield player that likes to get on the ball, work hard, connect the team and organize the team and, you know, lead the team. So that's my type of play and always pushing for the win. So that's the type of player I am. Are you a friend of Ahmed Yasin? Yes, right. Yes. Cool. I'm close friends with him. Played with him plenty of times with the national team. Trained a lot with him. Been roommates, so I know him well. He's a good guy, and yeah, I've talked to him a little bit. Yeah, what did he tell you about that school? He said you'll enjoy it. It's a nice city. His family's here, so I've been meeting them as well. He's got quite a few brothers, and yeah, they're a good family. And he was just saying you'll love it. So far he's right. So you want to stay here? Hopefully. Hopefully we sort something out. And I'm really looking forward to just playing some games and just training hard. That's what's important, training hard. Jag har sett honom hela veckan när han tränat. Och det som är överraskande lite med honom, det är att han trots det långa uppehållet, att han faktiskt tränar 100%. Mm. Så hans fysiska status som man skulle kunna ha stora frågetecken kring, de borde väl rättas ut. Typ. En ut, Michael Dom och så kanske en in då, Yasser, eller vad tror du? Ja, väldigt, väldigt olika spelartyper förstås. Mm. Yasser Kassim är en passningsskicklig defensiv mittfältare. Men eftersom jag har sett honom nu och jag tycker att han vinner verkligen. Jag tycker att han imponerar faktiskt. Mm. Jag får använda de orden. Jag tycker att han imponerar. Without contract with the club for quite a long time, but you seem to enjoy the whole training today in quite a heat. So, but yeah, the heat is hot, but everybody's saying that you should enjoy it, and I know to enjoy it because I come from London. Because before you know it, the winter comes in and you're like, where's the sun? So I'm enjoying it. I love training in the heat, I guess, until it gets a little bit too hot. But I love training. And I come from Iraq originally, so this isn't as hot as it can get in Iraq right now. But it seemed to be in good shape. Yeah, I've been training on my own. Yeah. As you know, when the season finishes in England, it's not the same as Sweden. So the players in England are probably not as fit as me because I've been doing a lot of work outside by myself while everybody's going on holiday. So I didn't go on holiday. I stayed in London. I worked out. I have a private trainer
I do a lot of like classes, very intense sort of boot camp classes. I do a lot of one-on-ones and we play five-a-side. There's all these sort of facilities. There's so much in London that you can do. There's no excuse not to go out and really train hard. So I've been staying really fit, doing double sessions on some days, and I feel good. So far, I was just telling some reporter that, you know, my muscle was aching on the first day, and then less the second day, less the third day, and now I'm feeling very, very good. So I just got to keep the strength going. And I probably should go to the gym now and start doing a bit. Thanks a lot for taking time. Thank you, Eric. Hur nära är Yasser Kassim att skriva på för oss? Men han är här och tränar och han gör bra ifrån sig. Så det är klart att det gör ju att han är ju... Nej, men han är aktuell, absolut. Mm. Sen har vi inte fattat ett 100-procentigt beslut än. Men av det som han har presterat på träningarna, av det som vi har sett tidigare, så är det en duktig fotbollsspelare. Sen är det en hel del andra saker som ska klaffa för att han ska bli en ÖSK-spelare. Vad tänker du? Är det ekonomi främst? Eller är det? Det är ekonomi. Det är lite grann vad han själv vill. Det är lite grann vad jag hela tiden bollar med mina samlade intryck om. Jag tror att han är rätt man att förstärka. Skönt att vara tillbaka. Så att, jag har tränat fyra hela träningen. Så. Känns bra. Helsingborg, måndag. Mötte de rätt så nyligen. Lite snöpligt här hemma. Ja. Det är väl en match jag tycker att vi borde ha vunnit på hemmaplan, så att får ta en revansch nu då, borta. Du, går man in från start när jag ska vinna med 4-0, då finns det ingen anledning att ändra något, va? Nej, då är det bara att fortsätta med samma lag. Får du sitta och nöta lite bänk nere i Helsingborg? Har du gjort det förut där? I Helsingborg? Ja, jag har suttit på Nej, inte i Helsingborg, men jag har suttit på bänken och gjort. Du är så bra som du mådde på plan sist, jag har nog aldrig sett dig må så bra. Jo. 2015 kanske, eller när var du kom och hade din superhöst? Vad fan, jag har mått bra i Norge också många stunder. Men det har vi inte sett så mycket. Nej, du har inte sett det, precis det stämmer. Har du sett Jorgon? Yeah, definitely. I swung the left foot, I swung the right foot, the defender tried to block it. And then it went in the top corner, so it was definitely my goal. But I'm not sure why they gave us our own goal, but we keep going anyway. And you also had an assist, Gothenburg away, wasn't it you that passed to... Yeah, I got a little touch on the ball, but again, they gave it down. I don't know who they gave the assist to, but they didn't give it to me, so it's unfortunate, but we keep going. Yeah. So Helsingborg on Monday? It's a good chance for us to redeem ourselves and hopefully get the 3 points. We've got a good run going because we won the last game 4-0. So we're going to the game with confidence, and then yeah, hopefully we can get the win. The Premier League is starting in like 2-3 weeks. Yeah. You like it? It's exciting, yeah. Obviously I know a few players that are playing there now, so it's always good to watch them. Chelsea, Arsenal, teams like that. Obviously I like learning from players, top players in the Premier League, so it'll be exciting for the league to start. Yeah. Which players do you know? Which do you play with? There's a few at Chelsea. I know Ruben Loftus-Cheek, Tammy Abraham was just breaking through, Callum Hudson-Odoi, just a few of the Chelsea boys really. Yeah. But you're an Arsenal supporter, aren't you? Yeah, I like Arsenal. Yeah. I like Arsenal, I like Chelsea. You can't like both, can you? I like many teams, you know. Yeah, it's good. Brother AJ? För dagen. Jag fick chansen av Arre. Han lät det. Annars är det inte jag. Nu när Moe de här är borta så är det lite mer svensk musik, svensk rap. Det är ett tecken på att man är inne i truppen när man får... Ja, snart. Inte än. Ska inte öga för mycket. De är rädda att det är det sista vi har sett av dig. Däcka dem. Supportrarna. Ses mot Helsingborg. Det blir det. Du är med på måndag. Ja, det är klart. Vi måste fortsätta nu, inte bara en match. Ja, det är bra. Men du, lite annan roll nu när Simon spelar på start. Lite högre upp. Du vet där, lite fria roller. Ja, det händer direkt. Släppa fågeln, låt han flyga bara. Ja, det flög bra. Nej, jag kände det var... Prata lite med Axel, kände att måste släppa fågeln fri. Jag trivs lite högre upp i banan än sittande. Jag vill självklart hjälpa till och försvara, men... Men när vi vinner bollen så vill jag upp. Mm. Det där målet, Jash. Du har tappat DJ-rollen till Ajeva, eller? Vem är det som tagit... Har du DJ-rollen? 100%.
Fast det är ganska lik musik. Ja, eller hur? Det känns lite. Vi kör ungefär samma. Ja, vi kör lite samma. Vad heter det? Var du nöjd efter matchen? Inte starten, men efter fem minuter då. Det var sjukt fint. Du hade stress efter första fem, eller? Ja, jag var ganska chill. Jag var ganska säker. Men jag hade varit stress på läktaren bland många. Liksom. Men det var ruggigt fint. Broberg härjar ju hjärnet med oss. Det gillar man. Ja, men det är kul att han är tillbaka. Men jag tycker hela laget var liksom svajiga i början, första 5-10, men efter det så alltså vi jobbar oss upp och vi dödar dem, känns det som. Resultatet talar för sig själv. Är det lite typiskt att du tänker på den där första passen och första 5-10, ja, alltså det trots blir, när ni gör en sån sjukt? Ja, ja, det blir ju så. Alltså, det är liksom sådana misstag som inte ska hända, men ändå, det händer även de bästa, men det är såklart man vill försöka undvika dem. Men ja, alltså jag tycker ändå jag jobbar mig in, alltså fortsätter jobba mig igenom liksom hela matchen och kämpa på tillsammans med hela laget och det gick bra slut. Mm. Jag vet att Axel pratade om det när du kom, liksom, att men han kommer behöva lite tid, men det finns kvaliteter som vi kommer att se. Nu känns det som att nu är du framme. Ja, alltså det känns mer på gång, speciellt innan uppehållet. Jag tror uppehållet kom lite alltså fel tid för mig. Jag kände mig alltså i toppform då. Mm. Men ja, det känns som att jag har något bra på gång nu faktiskt. Så det är bara att fortsätta kämpa på och när chanserna kommer ta dem. Det är det som gäller. Hur har det påverkat laget här inne i Hortensrummet sådär 4-0? Blir det en annan feeling eller? Alltså vi har alltid en bra känsla. Kanske just dagen efter match är det lite i början så här lite dystert och sådär. Mm. Men sen alltså vi är ganska bra på att släppa det och liksom gå vidare och fokusera på nästa match. Men ja, nu när vi vann, alltså den satt långt inne, det var en så viktig match, det var en 6-poängsmatch. Så jag tror alla var alltså nervösa innan matchen, för alla vet alltså vilken betydelse den här matchen hade. Så det var alltså känslan efter, dagarna efter, alla är skitglada liksom. Lättnad. Vad har ni gått igenom? Nej, vi gick igenom några sekvenser från matchen mot Falkenberg. Ja. Så det var bra. Fin match. Ja, det var en rolig match. Vinst med 4-0, det är alltid kul att vinna. Ja. Du ser på din egen säsong? Riktig raketkurva. Nej, men det har gått helt okej tycker jag hittills. Det har gått över min egna förväntan och förmodligen klubbens förväntan också. Mm. Men det är kul att det går så bra. Mm. Påverkat det något av det som skrivs? Rykten, alltså. Nej, absolut inte. Jag tar det som det kommer. Det är kul att bli uppmärksammad, men jag tänker på här och nu. Mm. Vad men rent konkret då? Vilka delar i matchen var bra och vad var mindre bra från din egen sida? Nej, från min sida så tycker jag att jag kommer upp i offensiven ganska bra, fyller på bra och kommer till lägen. Det som är mindre bra är att jag inte får det sista avgörande liksom tillräckligt bra. Till exempel mina skott går över utanför eller ja, alltså jag träffar inte mål helt enkelt. Jag måste bli bättre på att få in bollarna på mål. Så. Mm. Men det känns som din egenskap att alltid liksom vara vän med ansiktet mot motståndare. Du vill liksom komma och utmana. Mm. Även om du kanske bränner en utmaning så är du på det igen. Liksom. Ja. Du har en jävla inställning känns som. Ja, nej, men om det liksom misslyckas man så är det bara man kan skitsamma, jag misslyckas, vi kör igen. Mm. Alltså det är inte, jag har i alla fall den mentaliteten alltid haft det, att liksom det spelar ingen roll om jag misslyckas, jag testar igen tills jag lyckas. Mm. Och switcha lite kant ibland sådär eller? Ja, ibland spelar jag till vänster, ibland spelar jag till höger, jag tycker om båda. Även om jag gillar att komma in med min höger fot från vänsterkanten lite bättre, men högerkanten har blivit mer passande för mig nu på senare tid. Vann så utkrävande mot Helsingborg. Ja, fan, jag var inte nöjd efter den matchen alltså. Det finns mycket mer att ge än vad vi gjorde, än vad vi gav den matchen. Sen ja. Vi vinner garanterat. Ja, Axel, ni fick fira med någon slags mexikansk aftonledarteamet efter 4-0 mot Falkenberg. Du är bra uppdaterad. Om vi börjar med det, hur var det att andas ut lite med ledarteamet? Nej, men det är klart att det är skönt. Vi gjorde det till en bra lördag med en bra prestation och med ett härligt resultat. Jag har sagt det några gånger förut, både i det här forumet och andra forum, att vinna på hemmaplan och ge hemmafansen 3 poäng, det är svårslaget, absolut. Sen ska man prata om prestationer, absolut, det är det vi fokuserar på, men det är klart att få ge 3 poäng till ÖSK och Örebroarna, det är ju skitroligt. Och så passade vi på och förlängde sommarkvällen och satt och snackade lite grann vi ledare. Det är inte så ofta det blir chansen på det, men nu var det en lördag, så att det var trevligt. Bäckström hade styrt det bra. Vilket ord skulle du säga kännetecknar 4-0 hemma på Falkenberg? Ja, men beslutsamhet. Känslan var, även om vi fick en liten halvtaskig start första 5 minuterna, men när vi fick 1-0 så kändes det som att
det var våra match och spelarna hade bestämt sig för att vi skulle vara bra, och det var kul att se. Du, mycket som hände förstås i och runt klubben, Michael Åmo till Mjällby. Kan det hända fler grejer? Så är det ju. Fönstret har ju öppnat. Det kan bli både spelare in och spelare ut. Vi jobbar ju med det kontinuerligt. Sen så blir det lite extra nu under den här perioden såklart när det faktiskt när transfers får genomföras. Och det är klart att där lägger jag en hel del av mitt fokus nu som i min nya roll. Att se till så vi får en slagkraftig trupp för hösten. Och också att vi tittar på möjligheterna att skapa långsiktiga förutsättningar för ÖSK. Så att det är ett spännande arbete. Det är mycket som händer, absolut. Det är ju så att även om det inte är saker som händer just i ÖSK, så kan det vara saker som händer runt om i fotbollssverige eller till och med runt om i fotbollseuropa som gör att kanske våra spelare blir intresserade, eller spelare som man inte trodde var tillgängliga dyker upp. Så att det gäller att vara på tårna. But good job, good session. Okej? Okay? Boys.